462, en elektron och en positron som har den gemensamma rörelseenergin 24 kilo elektronvolt annihileras. Vilken energi får de fotoner som bildas? Ja, vi får helt enkelt, för att få den totala energin så får vi addera vilomassan, vilo kan jag väl här, plus den kinetiska energin. Så den gemensamma kinetiska energin, EK, den har vi, den är 24 kilo elektronvolt. Vilomassan är ju två stycken M0 C2 där M0, det här är elektronmassan helt enkelt, ME. Elektronen och positronen väger ju lika mycket. Och de väger ju 9,1 gånger 10 upp till minus 31 kilo. Så vi har två sådana och sen så plus de här 24 kilo elektronvolten. Men det här kommer att bli joule om vi använder massan i kilo. Så vi får ju se till att få enheterna korrekt. Så det här får vi göra om till joule. Och det gör vi ju genom att multiplicera med elementarladdningen. Så det betyder att vi får 2 gånger 9,1 gånger 10 till minus 31. Och sen så ljushastigheten 3 gånger 10 till 8 i kvadrat. Plus, och sen har vi de här 24 gånger 10 till 3 elektronvolt. Och de gör vi om till joule genom att multiplicera med elementarladdningen. Upp till minus 19. Så där har vi uttrycket för den totala energin. Och räknar vi ut detta så får vi det till ungefär 1,68 gånger 10 upp till minus 13 joule. Men de här fotonerna, de kommer ju att dela på den här energin. Så, och det är dessutom så att fotonerna får lika stor energi, det är alltid på det viset. Och det har med rörelsemängdens bevarande och energiprincipen att göra. Så de här två fotonerna, om vi nu ska uttrycka det i, vi vill ha det i joule, så får E-foton, den kommer att få hälften av det här. Ska vi se, skriva det ordentligt, 1,68. Gånger 10 till minus 13 dividerat med 2 och det här får jag då till 8,4 gånger 10 upp till minus 14 joule. Och vill vi ha den här energin i elektronvolt istället, det här är då för var och en av de här fotonerna, ja då får vi ta och dividera med elementarladdningen. Och den är ju 1,602 gånger 10 till minus 19. Och det här blir ungefär 525 kilo elektronvolt. Så är det.